Hallå, välkomna tillbaka till Handelsbodens YouTube-kanal. Mitt namn är Felix och idag ska vi gå igenom allt du behöver veta om den nya jackan Segura Lady Jewel Crystal. Ja, här har vi då Segura Lady Jewel Crystal. En riktigt snygg jacka med ett väldigt långt namn från det franska märket Segura. Detta är en nyhet för 2021 och vi kommer börja med att kolla på utsidan. Först och främst så kan vi se den här lite militär vintage-looken som gör jackan riktigt cool. Vi har ju glitterdetaljer både här på axeln i form av en dödskalle och så har vi glitter här i fickan. Sen så har vi remmar uppe på axlarna med nitar och lite andra små detaljer som ger jackan en generellt cool look bara. Totalt så har vi 4 stycken fickor här på framsidan. Vi har 1, 2, 3, 4 plus en femte här på vänsterarmen. Ventilation hittar vi i axlarna här. Och bak till i ryggen på skulderbladen. Sen så har vi då en dragkedja nere i ärmslutet ihop med en knappjustering i 3 olika lägen så du kan justera den som du vill. Vi har C-godkända skydd i både armbågar och axlar och så finns det en ficka för ryggskydd ifall man vill köpa till det. Öppnar vi upp jackan så ser vi det riktigt snygga värmefodret. Sen någonting som jag verkligen gillar med den här jackan, det är att Segura då istället för att sätta en massa remmar och grejer här på utsidan så har de gjort en väldigt enkel snörjustering som du bara drar åt så här och sätter åt med den läderbiten där för att justera jackan precis som du vill ha den. Totalt så har vi 6 stycken fickor. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mellan själva skalet och värmefodret på jackan så finns det ett vattentätt membran som håller kroppen varm och torr ifall en skur skulle komma fram. Storlekarna finns från 34 till 46 och med det sagt så är det dags att runda av dagens avsnitt. Ni hittar jackan som vanligt länkad nere i beskrivningen. Ta hand om er så länge där ute så hörs vi igen nästa vecka.